Lekande barn på gatorna. Ja, så kan det bli i framtiden, för nu ska det tas fram nya modeller för svenska stadsgator. Vi hittar honom på en stor konferens. Mannen som nu leder ett av Sveriges största trafikforskningsprojekt. Ska vi gå ut och kolla om det finns någon gata här? Ja, visst. Det handlar om att ta fram nya modeller för hur våra stadsgator ska se ut. I princip alla stora städer i Europa idag, Paris, London, Barcelona, Madrid, Bryssel, alla håller på att trycka ut bilen ur städerna. Oslo har ju nu hela sin citykärna helt bilfri. Helsingfors håller på att bygga om sina infartsleder till stadsboulevarder. Alltså den här omvandlingen, att ta Köpenhamn, jag menar, vad händer när man tar bort ett par procent av parkeringsplatserna varje år? Jo, det blir Ströget. Alltså, de som leder utvecklingen av våra städer då inser ju att man har ju så otroligt mycket att tjäna på att trycka ut biltrafiken och ge mer plats för människor. Han är kritisk mot de regler som finns idag och tycker bland annat att vi måste sänka hastigheterna i våra städer. Ja, alltså vi har ju någonting i svenska tätorter som kallas för bashastighet som är 50 km i timmen. Det vill säga, står det inte skyltat någonting så gäller 50 km. Det som forskningen visar är att detta är ju en seriöst allvarligt dödlig hastighet. Blir du påkörd i 50 km i timmen så finns det 50% risk att dö. Vi har alltså en bashastighet i städerna som är dödlig. Detta borde ju vara fullständigt orimligt när vi samtidigt har någonting som heter nollvisionen, där vi inte kan acceptera döda och skadade i trafiken. Vad roligt att se att det är så många som är här. Vi är jätteglada för det. Forskargruppen har nu i första etappen pratat med landets kommuner och märkt att behovet av nya regler och modeller är stort. För hur vi ser på våra städer håller helt på att förändras. Jag var på Transportforum för drygt 20 år sedan och då var fokus väldigt mycket på att man gjorde en liten remsa till fotgängarna vid sidan om vägen och sen så fördelade man resten till biltrafiken eller den riktiga trafiken. Medan man nu fokuserar på vad är det absolut minsta man kan ge biltrafiken. Och så gör man något fint av det andra och så ger man fotgängare och cyklister och stadsliv någon annan utformning. Och den tycker jag är ganska tydlig, den svängningen. Nästa år. Senare i år ska forskargruppen designa några testgator i Stockholm. Och precis som på andra håll i världen handlar det mycket om att se till så att gatorna blir en plats för människor. Det går nästan inte att förstå att för 100 år sedan så lekte barn på gatorna. Och så ritas nya stadsdelar idag, alltså med mycket låga hastigheter, med en begränsad framkomlighet och stor del bilfria. Så om några år så har vi lekande barn här? Ja, kanske inte just här, men kanske där.